skif 31 eller 38 i matte 2C. I april 2003 röstade medborgarna i Ungern om medlemskap i EU. Vid sammanräkning av rösterna visade det sig att 84% röstade ja till medlemskap i EU, samt att 45% av de röstberättigade deltog i valet. Undersök mellan vilka procenttal andelen ja röster skulle kunna ligga om samtliga röstberättigade hade deltagit i valet. Ja då, ska vi titta. Kanske jag säger så här att hela Ungern har, vi säger. Oh. 9 000 säger vi. Bara för att se hur det funkar. Eller 10 000, kanske det är enklare att räkna. Vi tar 10 000. Hela Ungern säger vi har 10 000 invånare. För att bara se perspektiv, ni kan göra det till 100 000 eller 1 000 000, ni får göra det. Så det betyder att det är som röstade, det är 10 000 multiplicerat med 0,45. Och den som röstade ja är det 84, 0,84. Det vill säga, vi har 10 000 multiplicerat 0,38, nej, 0,45. 0,45. 0,45 multiplicerat med 0,84. Så det är 3 000 egentligen på 180 som röstade ja. Som röstade ja. Och sen den som inte röstade, så har vi 10 000 multiplicerat med 0,55. Så har vi 10 000 multiplicerat med 0,55. Så har vi 5 500 stycken, eller personer, som har inte röstat. Det finns 2 möjligheter här nu. Fall 1 är att om 3780 plus allihopa där skulle rösta ja, den här som har inte röstat, så har vi 3780 plus 5500. Om allihopa skulle ha röstat, så har vi 9280 som säger ja. Om alla. Så har vi 9280 dividerat med 10 000. Så får vi 0,928. Så har vi 92, nej, exakt 92,8%. Okej. Fall 2 nu då. Som säger så här, 3780 plus 0. Ingen vill rösta ja. Så har vi bara 3780. Som ska säga ja. Så har vi 3780 dividerat med 10 000. Så får vi 0,378. Då har man 37,8%. Skriver man den här i hela, så är det 93%. Och i hela 38%. Så det mellan ser vi mellan 38% och 93%.
Problemet är att vi har specifik invånare. Tänk om vi har x invånare. Funkar det? Jag vet inte. Så har vi nu här x invånare. Så vi har exakt samma. Så x multiplicerar med 0,45. Multiplicerar med 0,84. Så får vi 0,3780. Som har svaret ja. Hoppas jag. 0,45 multiplicerar 0,84. Så blir det 0,378. Och vi har x multiplicerar med 0,55. Alltså vi har x där. Av invånare då. Som har a rest. Eller? Ja. Precis. Har a rest. Så det finns två fall igen. Som vi har sagt. Fall 1. Så har vi 0,3780 x. Och därmed 0,55 skulle säga allting. Så har vi 0,928 x. Så det är ungefär 93% av invånare. Det funkar ju även om vi har x invånare. Det fall 2 är exakt lika. Fall 2. Så har vi 0,378 x. Och säger ingen vill rösta på den. Alltså x. Så har vi bara 0,378 x kvar. Så har vi ungefär 38% av invånare. Det funkar ju. Det är mellan 38 och 93%.